En 63-årig svensk man har skjutits till döds i Thailand. Det rapporterar Aftonbladet som hänvisar till Bangkok Post. Grannar ska ha hört skott och oljud från mannens hem och senare hittades han död på köksgolvet, skjuten i magen och ena armbågen. Mannen är ursprungligen från södra Sverige men hade utvandrat till sydvästra Thailand. Hans anhöriga är underrättade.